En minister som anses ha gjort något fel kan frågas ut av konstitutionsutskottet, KU. Det är ett exempel på hur riksdagen granskar regeringen och utövar sin kontrollmakt. Riksdagen har fem grundläggande uppgifter. Att kontrollera regeringen är en av dem. Det är regeringen som styr landet. Men riksdagen representerar medborgarna och granskar hur regeringen utför sitt uppdrag. Riksdagen utövar sin kontrollmakt på flera sätt. Ledamöterna kan ställa frågor till regeringens ministrar, antingen skriftliga eller muntliga. Frågorna besvaras ofta med en efterföljande debatt. Varje år genomför konstitutionsutskottet två olika granskningar av regeringen. På hösten granskar KU om regeringen följt reglerna vid handläggningen av regeringsärendena. På våren granskar KU om en minister begått något formellt fel i en viss situation. För detta krävs att en KU-anmälan har gjorts av någon av riksdagens ledamöter. KU kan ha kritiska synpunkter på hur en minister agerat, men kan inte avsätta någon. Riksdagen kan i vissa fall tvinga en minister att avgå. Det sker genom en omröstning i kammaren och kallas misstroendeförklaring. Om minst 175 av riksdagens 349 ledamöter röstar ja måste ministern avgå. Handlar det om statsministern behöver hela regeringen avgå eller utlysa ett extra val. Riksdagens kontrollmakt bidrar till att regeringen följer lagar och arbetar effektivt och att medborgarna känner förtroende för den offentliga makten. Det gör kontrollmakten till en av riksdagens viktigaste uppgifter.